Nästa dag for vildgässen norrut över Sörmland. Pojken satt och såg ner på landskapet och tänkte för sig själv att det inte var likt något av landskapen som han hade sett förut. Det fanns inga stora slätter som i Skåne och Östergötland och inga stora sammanhängande skogstrakter som i Småland. Utan det var en blandning av allt möjligt. De hade kommit ett gott stycke in över Sörmland när pojken fick se en punkt som rörde sig på marken under dem. Det ser nästan ut som om Smirre Räv var ute igen, sa pojken. Det är hunden Ringo. Han verkar vara på villovägar. Vi följer efter Ringo när han söker sig genom landskapet för att hitta hem igen. Var ligger Södermanland? Eller Sörmland som man mest säger. Ja, namnet Södermanland syftar på att människorna där bor i landet söder om sjön Mälaren. Det har sina gränser till Östergötland, till Närke, till Västmanland och till Uppland.